Okay, nästa. Bestämmande ekvation för linjen som går igenom punkterna 7 och 8 och 2 och 5. Ska vi titta. K först. Vi behöver ju y är lika med kx, är där med m. Så vi behöver k och m. Och k behöver vi kan lösa genom att använda de två punkterna y sub 2 minus y sub 1 genom x sub 2 minus x sub 1. Okej. Okay. Men vi kallar den här för y sub 2 och den här är x sub 2. Så har vi 5 minus 8 genom 2 minus 7. Det går bra också om ni väljer att det här är x sub 2 och det är y sub 2. Så det skulle se ut så här. 8 minus 5 dividerat med 7 minus 2. Så skulle det se ut. Här är det ju negativ 3. 5. Så det är både negativ så har vi 3 femtedelar. Här är det ju 3. 5. Så 3 femtedelar. Så det spelar ingen roll var ni vill börja. Och då när vi är klara med den så kan vi använda en av punkterna för att leta efter m då. Så om vi kan använda den här punkten så har vi 5 är lika med 3 femtedelar multiplicera med x är ju 2 och där med m. Så har vi 6 femtedelar och där med m. Så om vi subtraherar med 6 femtedelar har vi 5 minus 6 femtedelar där är 0. Så vi förlänger femman med 5. Så gånger 5 där och gånger 5 där. Så har vi 25 minus 6. 25 minus 6 är ju 19 femtedelar är lika med m. Så vår ekvation är y är lika med 3 femtedelar x är därmed 19 femtedelar. Vill ni använda decimaler så y är lika med 0,6x är därmed 15, 3,8.